Finns det några aktier och branscher som kan stå emot coronakrisen? Vi har redan sett hur vissa aktier och branscher har stått emot fallet bättre än andra. Hit hör ju de klassiska defensiva livsmedelsbolagen. ICA har gått helt okej faktiskt. Även Axfood som då äger Hemköp. Exempel på sådana bolag som inte gynnas av coronakrisen men som kanske inte påverkas av den här stora konjunkturnedgången som vi faktiskt står inför. Vi kommer ju att behöva fortsätta köpa livsmedel, mat och toapapper som vi ju faktiskt har bunkrat också. Ett annat bolag som brukar stå opåverkat av konjunkturen svängningar är fetttillverkaren AAK. Så det är typiska exempel på defensiva bolag och som faktiskt har då levererat lite bättre. Ett annat exempel är skogsbolagen. En del skogsbolag kan vara ganska konjunkturkänsliga. Men ett bolag som Holmen exempelvis har en stor kartongverksamhet och den är inte lika konjunkturkänslig. Och dessutom så äger man ju mycket skog, alltså man äger realtillgångar i form av skog. Man har en stark ägare i ryggen. Och Holmen har ju faktiskt då också gått lite bättre än vad börsen i sin helhet har gjort. Överlag så tycker jag att man i det här läget ska leta efter bolag med styrka, som visar styrka, som har starka balansräkningar, låg skuldsättning. Det här är bolag vars underliggande verksamhet då egentligen går starkt, även om de trycks ner nu i den här nuvarande oron. Men det här är aktier, den typen av bolag som har den här underliggande styrkan, det kommer också vara den typen av bolag som vänder upp först och som kommer att ligga i täten när börsen väl vänder upp.